Det konservativa blockets öppning för samarbete med Sverigedemokraterna har gett upphov till extremt starka politiska och mediala reaktioner. Men var går egentligen gränsen för legitim kritik? Och när förvandlas demokratiskt viktig kritik till demokratiskt skadlig smutskastning? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Moderaternas partiledare Ulf Kristersson klargjorde i veckan utan att skräda orden att han är beredd att göra upp med Sverigedemokraterna i de frågor där man är överens. Det jag tar fasta på är att vi i ett antal akuta frågor har ungefär samma ståndpunkt och därför skulle kunna lösa dem tillsammans. Beskedet mottogs av många med bestörtning och har följts av en storskalig och påtagligt yvig reaktion från Kristerssons meningsmotståndare. Vad är skillnaden på folkvilja och populism? Är det befogat att anklaga Moderaterna för nazistsympatier, Kristdemokraterna för abortmotstånd och Sverigedemokraterna för att vara antidemokrater? Och vad riskerar egentligen resultatet att bli om man accepterar en vulgarisering av samhällsdebatten där rimlig kritik blandas med överdrifter och ibland rena lögner? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är endast tack vare ert generösa stöd som jag kan fortsätta att producera aktuella, frihetliga videokrönikor varenda vecka, så ett stort stort tack till de av er som bidrar! Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera här nedanför, se till att klicka på den där eländiga klockikonen och prenumerera på mitt veckobrev så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer, vilket jag samvetsgrant gör varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om politik, polarisering och processer. Häng med! Någon måste ha förtalat Josef K. Ty utan att ha gjort något ont häktades han en morgon. Hur ska hyresvärden kunna hitta någon ursäkt för att jag störes på det här sättet? Det slog honom visserligen strax att han inte borde ha sagt det där högt och att han därigenom i viss mån tillerkände den främmande mannen rätt att uppträda som tillsyningsman. Så inleds den tjeckiske författaren Franz Kafkas berömda bok Processen från 1925. Berättelsen skildrar hur en ensam man obevekligt mals ner av maktens kvarnar eftersom han gradvis allt mer fogar sig efter sina förtryckares verklighetsbeskrivning utan att ens veta vad han står anklagad för. Detta fenomen kallas ibland för plurium interrogationum och utgör en form av retorisk rävsax där frågor ställs på ett sätt som gör det omöjligt för den tillfrågade att svara utan att indirekt erkänna sig skyldig. Ett vanligt exempel på denna typ av argumentation är “Har du slutat att slå din fru?” Om den tillfrågade överhuvudtaget besvarar denna fråga så innebär det att angriparens premiss accepteras och därigenom etableras som sanning. Men även att underlåta att svara innebär ett passivt erkännande av skuld. Se, han har inget att säga till sitt försvar. Det enda möjliga svaret på angrepp av denna typ är att svara med ett eget angrepp, där all verklig kommunikation ytterst blir omöjlig och istället ersätts med det ömsesidiga fiendskapets försök att till varje pris förgöra motståndarens verklighetsbeskrivning och heder. Kommunikativt sammanbrott utgör också det sista stadiet innan ord byts mot våld och är slutstationen för vad vi i dagligt tal brukar kalla polariserande retorik. De ökande kraven på ideologisk renlärighet, de allt mer eldfängda attackerna på alla meningsmotståndare och mittenpartiet Liberalernas pågående självförintelse sammanfattar tillsammans den svenska samtidens tidsanda, den politiska oförmågan att hantera framväxten av en folklig konservatism. Folkviljan
är ett politiskt begrepp som under hela 1900-talet framgångsrikt användes av vänstern för att legitimera socialistiska reformer. Det var folkviljan som krävde höga skatter, det var folkviljan som begärde regleringar, och det var folkviljan som legitimerade en stor och stark stat på individens bekostnad. I berättelsen om socialdemokraternas 1900-tal framställer de gärna sig själva som ödmjuka tjänare till just denna folkvilja, vilken inte sällan gavs en arbetarromantisk inramning med knutna nävar och det jordnära sunda förnuftets rättfärdiga heder. Vox populi, vox dei. Folkets röst är Guds röst, som ett berömt brittiskt upplysningstraktat från 1709 lät göra gällande. Men när denna romantiserade och mustiga folkvilja under det tidiga 2000-talet plötsligt visade sig skeptisk till både mångkulturalism, genusforskning och klimatångest, här har vi grönsakerna. That way. Döptes den omhuldade folkviljan hastigt om till populism, vilken måste bekämpas istället för att betjänas. För socialister är endast intresserade av vad folket vill, så länge det är socialism som folket vill ha. Bekämpandet av denna nya folkvilja, eller populism, fick sitt materiella uttryck i form av partiet Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna fångade upp just de åsikter som inte gavs utrymme hos de övriga riksdagspartierna, med resultatet att de snabbt växte till att bli Sveriges tredje största parti. Nu är vi Sveriges tredje största parti! Reaktionen på denna tillväxt blev att det mediepolitiska etablissemanget intensifierade sina försök att krossa denna oönskade populistiska folkvilja under parollen att man nu måste försvara Sverige mot odemokratiska krafter. Detta är inte ett försvar av Sverigedemokraterna, vars företrädare återkommande faktiskt har betett sig på fullkomligt hårresande vis, utan ett ifrågasättande av de metoder som deras motståndare tillgripit för att bekämpa dem. För är det verkligen att försvara demokratin? Att försöka hindra meningsmotståndare från att uttrycka sig? Att med alla medel försöka utesluta dem? Vi ska se till att de inte får den vågmästarrollen. Och genom att brännmärka alla som ens dristade sig att tala med dem. Stärker man verkligen det demokratiska samhället genom att neka sina meningsmotståndare bankkonto? Genom att vägra att dela ut deras post? Genom att inte låta dem hyra lokaler, eller genom att se till att de sparkas ifrån sina arbetsplatser? Eller undergräver man i själva verket den demokrati man påstår sig försvara, när man låter subjektiv antipati trumfa principen om demokratisk tolerans och likabehandling inom lagens råmärken? Det politiska priset för de tunghänta angreppen på Sverigedemokraterna blev extremt högt. Inte bara på grund av att det mediepolitiska komplexet pådrev en polarisering som man själv faktiskt förlorade på, utan även för att exkluderingen av en så stor del av oppositionen gjorde realistiska regeringsalternativ omöjliga. JÖK-regeringen representerar denna strategis slutstation, där en grupp helt inkompatibla partier genom dekret försökt samregera med den överordnade ambitionen att upprätthålla isolationen av fienden, men med resultatet att politiken blivit lidande och att deras eget väljarförtroende har tagit stor skada. För så länge de grundläggande demokratiska principerna ännu fungerar innebär det entydigt förlorat inflytande att vilja förgöra stora delar av folkviljan, oavsett vad man må tycka om den. I sviterna av migrationskrisen 2015 gjorde de etablerade partierna gradvis allt fler politiska anpassningar i linje med just Sverigedemokraternas politik. Och även om skillnader kvarstår så har det politiska avståndet mellan samtliga parter minskat betänkligt sedan dess. Det är därför inte heller överraskande att den kvarvarande borgerliga flygel som efter förlusten av Centerpartiet och Liberalerna förlorat alla möjligheter att bilda regering istället deklarerat sig öppen för att ta stöd av Sverigedemokraterna i de frågor där man är överens.
Detta utgör en allvarlig utmaning av Sveriges etablerade maktordning, med potential att permanent rita om landets politiska karta. Eftersom den sittande regeringskonstruktionens hela existensberättigande vilar på ambitionen att hålla Sverigedemokraterna isolerade, och samtliga inblandade parter har offrat enorma mängder politiskt och förtroendemässigt kapital på just denna prioritering, så upplever de sig nu inte ha något annat val än att ytterligare höja tonläget för att försvara den linje man redan satsat hela gården på. Inom beteendevetenskapen används begreppet engagemangseskalation för att beskriva denna typ av reaktion, vilken kortfattat innebär att en individ eller en grupp som står inför tilltagande negativa konsekvenser till följd av ett offentligt fattat beslut intensifierar sitt engagemang för detta beslut istället för att byta strategi. Rent psykologiskt vilar detta på en ovilja att erkänna förlusten av de resurser man investerat. I am doing great. This is great. Samtidigt som prestigeförlusten av att inför andra framstå som inkonsekvent upplevs vara så hög att man hellre håller fast vid en destruktiv strategi än att medge ett misstag. JÖK-regeringen är ändå mer trängd än så, eftersom man dessutom saknar alternativ. Ifrågasätts den isolationistiska mast som man surrat sig vid förlorar man nämligen hela sitt existensberättigande som maktkonstruktion. Som konsekvens blir regeringens överordnade kommunikationsstrategi därför att allt mer intensivt demonisera oppositionen. Stormningen av den amerikanska kongressen blev i riksdagsdebatten ett slags bevis för att Sverigedemokraterna och det som har kallats för den nykonservativa högern medverkat till att hota demokratin. Både för att undergräva dess legitimitet, men också för att övertyga väljarna om att deras egen omaka regeringskonstruktion är betydelsefull och nödvändig. Efter att Moderaternas partiledare Ulf Kristersson, utan att skräda orden, klargjort att man ämnade göra upp i de frågor där man är överens med Sverigedemokraterna, exploderade därför det mediepolitiska komplexet i en koordinerad attack på hela det konservativa blocket. Eftersom nästan inga konkreta sakfrågor ännu har diskuterats är kritiken existentiell, alltså riktad mot verkliga och påhittade egenskaper som man tillskriver oppositionen i förhoppningen att deras själva existens ska ogiltigförklaras av tillräckligt många väljare. Denna typ av argumentation kallas ibland för halmgubbekritik, oh my God! Vilket innebär att man först konstruerar en nidbild av sin motståndares åsikter, egenskaper och argument, och sedan attackerar denna nidbild. Om jag till exempel framlägger åsikten att barn inte bör leka på trafikerade gator, kan min motståndare skapa en halmdocka genom att säga "Det är djupt oansvarigt av Henrik Jönsson att kräva att barn ska hållas inlåsta." Ett konkret exempel på denna typ av argumentation är hur både press, opinionsbildare och regeringstjänstemän från vänsterflanken under en längre tid har arbetat för att skapa en bild av att Moderaternas partiledare Ulf Kristersson skulle hysa högerextrema åsikter. Och här någonstans närmar vi oss en gräns för vad som är försvarbart i en demokratisk debatt. För att uppsåtligen etablera så grova nidbilder av sina meningsmotståndare riskerar i det långa loppet att uppvigla till skarp konflikt. Ett aktuellt exempel på detta är när den statliga myndigheten Forum för levande historia nyligen publicerade en serie boktips i samband med Förintelsens minnesdag, och Ulf Kristerssons boktips översvämmades med hatiska kommentarer, varav många aggressivt attackerade själva myndigheten för att de gett utrymme åt en nazistsympatisör. Oavsett vad man tycker om Moderaternas eventuella uppgörelser med Sverigedemokraterna måste regeringen och dess försvarare i press och media nu ställa sig själva frågan: är det rimligt att uppvigla folk att tro att oppositionsledaren har nazistsympatier? Vill vi ha en sån samhällsdebatt i Sverige, där regeringens egna ministrar bidrar till att fabricera en bild av oppositionsledaren som högerextremist? Är det värt att sänka sig hur lågt som helst i försöken att klamra sig fast vid regeringsmakten?
Och vilken demokrati har man egentligen kvar att skydda efter att man tillgripit dessa demokratiskt destruktiva redskap? Samtidigt som detta pågår misstänkliggörs kristdemokraterna för att vara mot abort. Inte heller detta är sant, men kritikerna vet att detta är en anklagelse som får stort medialt genomslag och som historiskt skadat kristdemokraternas väljarstöd. Utan ett uns av substans i anklagelserna skapar man här ett regelrätt skolboksexempel på en halmgubbe. Först tillskriver man sin motståndare ett abortmotstånd som denna inte hyser, och sedan uppmålar man ett teoretiskt dystopiskt scenario för hur hemskt det skulle kunna bli om det nu ändå var så. När KD bara står bakom svensk abortlagstiftning. Nej du, KD, det gör ni inte. Ni verkligen, verkligen gillar inte den svenska abortlagstiftningen. Ni vill få bort den, så att, säg bara som det är istället. Det hela kan jämföras med om oppositionen skulle attackera regeringen för att inte tillräckligt tydligt ta avstånd från Stalins ideologiska korrektionsprogram, för att sedan i färgstarka skildringar ondgöra sig för hur hemsk en eventuell framtid med socialdemokratiska gulagläger i Lappland skulle kunna riskera att bli. Och notera att det på inget sätt är några perifera alarmistiska tokstollar som sluter upp bakom detta helt påhittade abortdrev, utan bland andra Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson, hobbyepidemiologen Agnes Wold och Sveriges justitieminister Morgan Johansson. Inte heller Sveriges miljöpartistiska jämställdhetsminister Åsa Lindhagen ville vara sämre, och fick i direktsänd TV berätta att om KD tyckte som de inte tycker så skulle de i framtiden ha kunnat göra något som hon i så fall hade känt djup oro inför. En oro som skapar oro hos många människor väcker en sån stor oro som skapar en väldigt stor oro och väldigt mycket känslor. För att dämpa detta mycket oroliga känsloliv gick jag direkt till kristdemokraternas källa, Sara Havnerås. Hej Sara Havnerås, du är ordförande i kristdemokraternas kvinnoförbund. Är du abortmotståndare, Sara? Nej, jag står bakom svensk abortlagstiftning. Är kristdemokraterna abortmotståndare? Nej, de står bakom svensk abortlagstiftning. Varför tror du då att en massa människor just nu håller på och antyder att du och ni är abortmotståndare? För att jag har varit aktiv i organisationer som har lyft abortfrågan bland annat, men också stödet för kvinnor och den utsattheten de går igenom inför en abort. Varför var du med i de här organisationerna överhuvudtaget? Det började först med mitt engagemang för flickaborter som jag såg när jag var i Indien, och sedan också utsortering av barn med Down syndrom. Och sen har det blivit stödet för unga mammor när de har efter tuffa omständigheter valt att behålla sitt barn. Och här behöver vi förbättra stödet. Behöver någon oroa sig för att kristdemokraterna skulle verka för en mer restriktiv abortlagstiftning i Sverige? Nej. Kristdemokraterna har länge stått bakom svensk abortlagstiftning. Värst utsatta för denna typ av helt fiktiva angrepp är naturligtvis Sverigedemokraterna själva, som efter Kapitolium-angreppet i USA utan närmare preciseringar återkommande anklagas för att utgöra ett våldsamt hot mot Sveriges demokrati. Denna rörelse finns även i Sverige och de menar vad de säger. För det är här som leder till den situation som vi har sett nu i USA. Och jag tror händelserna i USA borde leda till eftertanke hos oss alla, hur vi uttrycker oss i sociala medier och vilka konflikter vi målar upp. Ygemans uppmaning till försiktighet rörande vilka konflikter man väljer att måla upp är mycket angelägen, men borde även stämma till självkritisk eftertanke, då det är deras parti som bara den senaste veckan insinuerat att Moderaterna hyser högerextrema sympatier, att kristdemokraterna vill förbjuda abort och att Sverigedemokraterna bara är ett hjärtslag från att storma Rosenbad. Men kan era attacker då på Sverigedemokraterna undergräva förtroendet för politiken, för politiker, för demokratin också då? Men vi uttrycker oss också på ett helt annat sätt än vad Sverigedemokraterna och Jimmy Åkesson gör. Att inför följare och väljare påstå att det ska bli krig i riksdagen, det är inte riktigt demokratins språk. Tyvärr
Tyvärr upptas dock allt utrymme för socialdemokratisk självkritik av partiets enorma lager av dubbla måttstockar. Men vi uttrycker oss också på ett helt annat sätt. Att utmåla oppositionen som ondskefull och illegitim. Att slå ifrån sig all kritik och att aktivt sprida missledande information om sina meningsmotståndare är en kommunikationsstrategi som med fog brukar kritiseras i Sverige. När den användes av Donald Trump. Denna video ska i första hand inte tolkas som ett försvar av ett presumtivt konservativt block, utan snarare ses som en kritik mot ett allt mer polariserat politiskt klimat. Det finns befogad kritik som kan riktas åt både höger och vänster, men denna kritik måste framföras på ett sanningsenligt och konstruktivt sätt, där argument ställs mot argument snarare än att alla parter avsiktligen tvingas försöka förgöra varandras trovärdighet genom överdrivna anklagelser och direkt falska påståenden. För detta beteende pådriver polarisering, ökar misstroendet och undergräver respekten för både demokrati och samhällsinstitutioner. Oavsett vem som ägnar sig åt det, denna samtidens ideologiska identitetskris uttrycks med närmast teatralisk tragik i form av partiet Liberalernas offentliga självförintelse. Den tilltagande polariseringen har nämligen eliminerat allt territorium i debattens mittfåra och tvingar alla parter mot de extrema flankerna, vilket i Liberalernas fall har resulterat i att partiet nu är på väg att klyvas i två delar. En socialistisk del som ser isolationen av Sverigedemokraterna som överordnad alla andra frågor, och en borgerlig del som vill stötta det nya konservativa blocket. Ingen är dock ännu öppet beredd att erkänna att den svenska politikens mitt har kollapsat, och Liberalernas partisekreterare Juno Blom sammanfattade mellan raderna att man helt saknar svar på hur man ska hantera denna process. Vi har initierat en process, interna demokratiska processer. Processen måste få ha sin gång för interna processer, där vi har de här interna processerna. Vi jobbar processinriktat på hur. Ska man tolka det som att det som sker nu är en process? Är det här en process? Vi har en process. Vi har en ordnad intern process. Nu är det en process som pågår. Vi har en process innan processen är klar. Sammanfattningsvis kan man konstatera att en kollektivistisk konsensuskultur som Sverige är mentalt oförberedd på att hantera realpolitisk ideologisk oenighet i allmänhet, och att det vänsterblock som dominerat både kultur, media och politik under större delen av det senaste seklet är oförmöget att förstå den folkliga nykonservatismen i synnerhet. Man väljer som konsekvens hellre en så aggressivt polariserande strategi att hela det politiska systemet försätts i förtroendekris än att förhålla sig till en ny politisk verklighet. För Liberalernas panikslagna process beskriver även hela Sveriges polariseringsprocess, där demokratisk dialog ersätts med ambitionen att förgöra sina meningsmotståndare, och där argument ersätts med påhittade nidbilder, som Franz Kafkas protagonist Josef K. i boken Processen avslutningsvis konstaterar. Man behöver inte anse någonting för sant, man behöver bara anse det för nödvändigt. En sådan bedrövlig uppfattning, sa K. Lögnen upphöjes till världsordning. Tycker du det är viktigare att politisk debatt respektfullt håller sig till sanningen än att meningsmotståndare besegras med hjälp av överdrifter och spridande av missledande information? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal medan du ändå är i farten? Har du egna exempel på ohederliga attacker mellan politiska meningsmotståndare, dela i så fall gärna med dig av dessa i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag förlorar hellre med sanningen som bundsförvant än jag vinner med lögnen som redskap. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat. Thank you.